Du hörde låten Tankar är fria med Roland von Malmborg, original på tyska Die Gedanken sind frei. En antinazistisk visa skulle man kunna tro, men det är en folkvisa redan från slutet av 1700-talet. Fria tankar är väl, kan man säga, en bristvara i dagens Sverige. Det finns också en tydlig ambition uppifrån att få fram en mental likriktning. Kampanjerna mot främlingsfientlighet och rasism har avlöst varandra allt sedan 1980-talet. Makthavarna nöjer sig inte med att vi som medborgare är passiva och låter dem styra. Man vill liksom krypa under skinnen på oss, kontrollera våra tankar och känslor. Som Laila Freivalds uttryckte saken i en intervju 1995. Sverige är idag ett mångkulturellt samhälle och det ska vi vara glada för. Påbjuden glädje alltså. Eller som dåvarande invandringsministern Pierre Schori uttryckte saken i riksdagen 2 år senare. Främlingsfientligheten ska jagas och kriminaliseras. Vad Socialdemokraterna menade med den saken framgick snart i Skåne. En boende i Bunkeflostrand skickade ett e-mail till kommunalråd och kritiserade inflyttningen i området av en stor bidragsfamilj från Asien. Det blev polisanmälan, åtal och böter. Det här var ett stickspår igen, åter till temat för denna radiosändning, brottslighet och brottsbekämpning. Hur har svensk kriminalpolitik lyckats? Man kan här mäta efter åtminstone 3 olika kriterier. 1. Antalet begångna brott. 2. Antal uppklarade brott. 3. Antal brottslingar som förmåtts att sluta vara brottslingar. Jag tar det punkt för punkt. 1. Beträffande antalet begångna brott är bilden alltså klar. Det har ökat enormt. År 1950 var det totala antalet anmälda brott mindre än 200 000. År 2006 var siffran mer än 1 miljon 200 000. Nu har ju Sverige fler invånare idag än för ett halvsekel sedan, så rättvisare blir att se till antalet brott i förhållande till antalet invånare. Resultatet blir då följande. År 1950 anmäldes 3 000 brott per 100 000 invånare. År 2006 var motsvarande siffra drygt 13 000. Det betyder mer än en fyrfaldig ökning. Ett klart misslyckande med andra ord. 2. Ser vi till uppklarade brott så har siffran sjunkit år från år. 1950 var uppklarningsprocenten 51%. År 2006 var siffran 26%, det vill säga bara hälften så hög. Går vi från denna jämförelse över tid till en geografisk jämförelse blir resultatet också tyvärr negativt. Om vi jämför oss med övriga nordiska länder så ligger Sverige sist beträffande uppklarning. Till detta kommer att begreppet uppklarat inte alltid betyder att en skyldig gripits. Det betyder bara att polisen av en eller annan anledning avskrivit ärendet. Vid sidan av siffran 26% för år 2006 kan då sätta siffran för personuppklarade brott, det vill säga fall där polisen bundit en person vid brottet. Den siffran var 10%. 3. Den uttalade målsättningen för svensk kriminalpolitik är att brottslingar ska vårdas med målet att de därigenom ska återanpassas till samhället och leva hedligt efter frigivningen från fängelset. Facit är dock föga imponerande. Erfarenheten visar att 46%, alltså nära hälften, av de fängelsedömda återfaller inom 3 år efter frigivningen. Vad kan då göras? Det ska jag återkomma till efter nästa skiva. Långt bort där björkskogen drömmer. Tidigare har jag varit inne på 2 laddade begrepp som vänstern använder. Reaktionär, lag och ordning. Ett tredje begrepp är enkla lösningar. Några sådana finns inte. Det är en påbjuden uppfattning från det politiskt korrekta. Jag vill hävda motsatsen. Visst finns det lösningar som i grunden är ganska enkla men som kan vara verksamma.
För att travestera Olof Palme. Politik är att vilja. I grunden handlar kriminalpolitiken om vad man vill och på vems sida man ställer sig. Utgångspunkten måste, menar jag, vara att se till vad som är ändamålsenligt, det vill säga vilka åtgärder som kan vara ägnade att nedbringa brottsligheten och skydda vanliga medborgare. Först gäller det naturligtvis att se till så att unga människor inte kommer in i brottsliga karriärer. Ett grundläggande fel nu är att samhället inte reagerar i tid. Det sammanhänger dels med en slapp skola, dels med en för hög straffmyndighetsålder med tanke på hur unga en del förövare är. En omedelbar och märkbar reaktion redan på mindre förseelser redan i tidig ålder, det är vad som krävs. Även för vuxna ska nolltolerans gälla, det vill säga samhället ska reagera redan på mindre förseelser. På så vis kan man stävja även grövre brottslighet. Beträffande vuxna brottslingar som begått grova brott måste fängelsevistelserna vara så utformade att de kan avskräcka från nya brott. Idag är det så mycket av permissioner att man egentligen inte kan tala om ett frihetsberövande. Och på fängelserna har man hotellstandard. Man lever där mycket bättre än vad till exempel många av våra åldringar gör på svenska vårdhem. Ska permissioner förekomma på fängelserna, då ska det vara som belöning för gott uppförande. Det får inte bli en rättighet. För att bekämpa maffiabrottsligheten och övergreppen i rättssak som gör att människor är rädda och inte vågar vittna, måste införas en möjlighet att vittna anonymt. När det gäller grova vaneförbrytare där återfallsrisken närmar sig 100% bör interneringsstraffet återinföras, det som togs bort på 1980-talet. Det vill säga tidsobestämd inlåsning. Inte som straff, men för att skydda samhället från dessa brottslingar. Ser vi till utlänningar som begått så grova brott att fängelse ingår i straffskalan, döms i dagens läge bara en femtedel till utvisning efter avtjänat straff. Och för många av dem verkställs sedan inte utvisning. Eller så verkställs den, men de kan återkomma till Sverige. Vad som här krävs är, för det första, att utvisning ska vara regel, inte undantag. För det andra måste vi ha en gränskontroll och utlänningskontroll som gör att de inte kan återkomma till Sverige. För det tredje så behöver straffet här inte ha några ambitioner att återanpassa den dömde till ett liv i Sverige. Han ska ju utvisas. Därför kan fängelsevistelsen redan från början läggas ut på entreprenad, exempelvis till fängelser i Baltikum. De utlänningar som fått svenska medborgarskap kan ju inte utvisas. Och det faktumet talar för en större restriktivitet i beviljande av svenska medborgarskap. Human är den kriminalpolitik som lyckas nedbringa brottsligheten. Den är human gentemot de människor som slipper bli brottsoffer. Den är human gentemot dem som redan blivit brottsoffer men som ändå får någon form av upprättelse genom att missdådaren får märka av några konsekvenser för egen del. I många fall kan den ses som human även gentemot brottslingen om den lyckas länka bort vederbörande från brottslig karriär och en brottslig identitet.